I snart 2 år så har den våldtäktsmisstänkte Wikileaks-grundaren Julian Assange suttit på Ecuadors ambassad i London. Och nu höjs allt fler röster i Sverige för att dödläget i utredningen måste brytas. Det är här inne Julian Assange håller till sedan snart 2 år tillbaks på Ecuadors ambassad i London. Lämnar han den här byggnaden grips han och skickas till Sverige där åklagaren vill förhöra honom om den våldtäkt han misstänks för. Men Assange vägrar lämna huset. Och den svenska åklagaren, hon vägrar resa till London för att ställa sina frågor. Månaderna går och läget är låst. Det blir givetvis en form av prestige. Nu har det ju blivit lite cirkus omkring det här och det har engelsmännen bidragit till tycker jag. Och inte minst i och för sig den misstänkte själv. Men man måste vara lite pragmatisk för att, så att säga, åstadkomma ett slut på den här cirkusen. Så vad tycker du åklagaren borde göra? Jag tycker att man borde ha liksom, nog begett sig till London och försökt att höra honom. Riksåklagaren borde ta ett ansvar nu och säga hur ska vi lösa den här uppkomna situationen? Det kan ju inte vara rimligt att vi månad efter månad bara avvaktar för att se om Assange till äventyrs skulle vilja lämna sin ambassad. Nu väljer även en riksdagspolitiker från justitieutskottet att sätta press på åklagaren. Men detta är ett exceptionellt fall och därför kan man ju fundera på om inte åklagaren ändå skulle vända på stenarna ytterligare en gång för att se om man inte kan få den här saken ur världen. Så att det blir bra för brottsoffren, åtminstone bättre. Att det leder till att vi får bort ett rättsfall som ligger och skaver och gnager. Och som har storpolitiska, exceptionella implikationer. Det är klart att ingen tjänar på det här. Julian Assange som låg bakom Wikileaks publiceringar 2010 av amerikanska militära övergrepp. Han deltar nu flitigt i media från sin fristad på ambassaden när det gäller efterspelet av Edward Snowdens avslöjanden. Exclusive interview with Julian Assange. He's standing by from his safe room at the Ecuadorian embassy in London. Well, look, I think it's embarrassing for a head of state to go on like that for 45 minutes and say almost nothing. Assange påstår att han är orolig för att Sverige skulle lämna ut honom till USA om han reste hit. Men varför den svenska åklagaren inte kan tänka sig att förhöra Assange i London är något oklart. Ingen från åklagarmyndigheten vill framför kameran förklara varför. Men de skriver i ett mejl till Agenda att åklagarens möjlighet att ställa frågor om sådant i undersökningen som inte är direkt uttryckt i den europeiska arresteringsorden är begränsade. Det finns alltså en betydande risk att ett förhör i London inte kommer att föra utredningen framåt. Det är ju inte uteslutet att det skulle komma information vid ett samtal med Assange som skulle kunna leda till att åtalet skulle kunna läggas ner till exempel. Och det är väl möjligen den möjligheten som utesluts genom att man inte tar kontakt med honom. Och ansvarig åklagare Marianne Ny vill alltså inte vara med i Agenda. Hon anser sig inte ha någon möjlighet att diskutera eventuella kommande bedömningar eller beslut, står det i ett mejl som vi har fått. Och vi har också sökt riksåklagaren som inte heller vill vara med. Men det vill Thomas Olsson. Välkommen hit. Tack. Du är advokat, du är ombud för ett av ombuden för Julian Assange. Du har ju länge krävt att åklagaren ska åka till London och förhöra honom. Vilken är din reaktion när du nu ser att det är fler som höjer de kraven? Ja, det är ett rimligt krav. Det är det enda rationella att göra i den situation som har uppstått här. Det naturliga steget i utredningen det är att få Julian Assange version av händelseförloppet och utifrån den då ta ett beslut om vad man ska göra med förundersökningen. Mm. Och eftersom det inte har redovisats några bärande argument för att inte åka så är det ju den åtgärden som borde vidtas. Men det har varit ett dödläge mycket länge. Varför är det åklagaren som ska åka till Assange? Ja, det är åklagaren som bedriver utredningen och det är åklagaren som har ett ansvar för att utredningen bedrivs skyndsamt. Julian Assange han har inte gjort mycket annat än att utnyttja de rättigheter han har. Och den risken som finns för att han ska utlämnas till USA och där ställas till ansvar för sin verksamhet i Wikileaks
har ju föranlett Ecuadors ambassad och ge honom asyl. Men det och är däremot, ändå... därmed har det uppkommit en väldigt exceptionell situation som kräver kanske att man vidtar de lösningarna som situationen kräver. Men det är nog ändå många som tycker att den misstänkte som obstruerar här Assange då, att det är han som borde komma hit helt enkelt. Ja, för att Julian Assange har aldrig obstruerat utan han har alltid ställt sig till förfogande. Under den tid han var kvar i Sverige så ställde han upp på förhör och han ställde till förfogande för ytterligare förhör. Sedan så har han ju lämnat Sverige och i samband med att han har då varit i England så har det uppkommit en situation där man har inlett ett förfarande i USA som ska leda fram till att Julian Assange kan åtalas för den verksamhet som WikiLeaks har bedrivits. Och då har situationen förändrats. Så han har utnyttjat de juridiska och legala möjligheter han har att ifrågasätta den här begäran om att han ska överföras till Sverige. Så att problemet har ju varit de oklarheter som har funnits kring åklagarens sak i det här fallet. Men Julian Assanges beteende. Överdriver han då inte riskerna med att åka till Sverige? Risken är konkret. Amerikanerna har inlett det här förfarandet som ska leda fram till ett beslut om åtal. Och det har ju bekräftats av högt uppsatta tjänstemän i USA, däribland den amerikanska justitieministern. Så att därom råder ju inget tvivel. Och i och med att Sverige har ett bilateralt avtal med USA som sänker beviskraven för att utlämna personer så löper han en risk om man kommer till Sverige. Samtidigt så har ju USA haft lång tid på sig. De har ännu inte begärt något utlämnande. Nej, det finns ingen real möjlighet att, eller real fara för att han ska bli utelämnad, utan det är en risk. Men risken är så pass stor så att den ecuadorianska regeringen har ju beslutat om att bevilja honom asyl för att den risken inte ska förverkligas. Mm. Häromdagen så träffade jag en av kvinnornas målsägande biträde, advokaten Claes Borgström, som menar att det är Assange som är ansvarig för den här uppkomna situationen. Dödläget har ju faktiskt Assange själv skapat. Det är hans eget beslut hur han ska förfara. Och det finns en sorts, inom citat vill jag understryka, en utpressningssituation på det sättet. Han får sympatier för att han sitter där på Ecuadors ambassad utan att kunna flytta sig. Men det är hans eget val. Om han istället säger okej, jag kommer och låter mig förhöras på vanligt sätt, ja, då upp på det här. Vad säger då din klient? Är inte hon angelägen om att utredningen förs framåt? Min klient, jag menar, det är en kluven situation för henne. Hon har, det är väldigt länge sedan det här inträffade nu och det är naturligtvis så att hon dels vill komma bort ifrån det samtidigt som hon vill att man ska ställa honom till svars. Alltså. Borde åklagaren åka till London och förhöra Assange? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker man ska förhöra honom på samma sätt som man gör med andra människor som är misstänkta för att ha begått brott i Sverige. Och det är inte bara någon sorts prestige, eller det är ingen prestigeaspekt i det. Utan förutsättningen för att hålla ett förhör som verkligen ger ett underlag för åklagarens beslut, väcka åtal eller inte. Det, förutsättningen blir helt annorlunda om hon och polis åker över till London. För de kommer inte kunna hålla förhören själva personligen alltså. Varför inte? Nej, därför att det är på brittisk mark och då kommer brittisk polis och vilka polis blir det, vad de som håller förhöret. Först måste man ansöka från svensk sida att få göra detta överhuvudtaget och då ska man tala om varför och vilka frågor man tänker ställa. Redan det att man gör det i förväg är inte så hemskt lyckat. Ja, Claes Borgström säger här att förhöret blir inte lika bra om man håller det i London. Julian Assange är beredd att lämna en fullständig version av händelseförloppet. Och de frågor som ska ställas ska formuleras på ett sådant sätt så att han får den möjligheten. Och sen kan det naturligtvis ställas följdfrågor till det. Men åklagarmyndigheten är faktiskt inne på samma linje. Ju. De har i ett mejl skrivit till oss att det finns en risk att alla frågor inte kan ställas om förhöret. Men låt vara att det finns den risken. Det viktiga är väl att föra utredningen framåt ett steg. Och det borde ju även ligga i Borgströms klient, eller rättare sagt klient, att det hålls det här förhöret så att åklagaren kan ta ett beslut om vad som ska hända med förundersökningen. Det är det nästa naturliga steg att ta. Och det borde man ta genom att åka till London. Det är här, den här situationen, det här dödläget, det är ju belastande för alla parter. Det är misstänkt och målsägande. Men finns det ändå inte en risk att åklagaren faktiskt
äventyrar rättssäkerheten för de här kvinnorna som ju har rätt att deras anmälan utreds ordentligt. Nej, men det står ju åklagaren fritt att ta vilket beslut åklagaren vill efter förhöret med Assange. Om åklagaren kommer fram till att utredningen eller delar av utredningen ska läggas ner, så kommer det naturligtvis vara ett tacksamt beslut för målsägaren att få veta vad som händer. Om åklagaren väljer att fortsätta utredningen, ja, då återgår vi till dödläget. Men om åklagaren bedömer att förhöret inte kan hålla den kvalitet som krävs och den rättssäkerhet? Alltså Julian Assange är inte den första personen som förhörs i England med hjälp av olika rättshjälpsinstitut. Så att man har klarat av att hålla den typen av förhör i många andra mål. Varför skulle man inte klara av det i det här fallet? Det här pratet om att man ska höra Julian Assange på det sätt som man hör alla andra, det har ju ingen bäring, därför att varje utredning har ju sin särprägel och det här är ett exceptionellt fall. Då får man också vara beredd att ta till speciella lösningar. Han är ändå en känd person. Det har rört upp mycket känslor här. Är det inte viktigt då att åklagaren verkligen behandlar honom som man brukar behandla de flesta? Ja, men Julian Assange ska inte särbehandlas. Han ska behandlas precis som vilken annan person som helst. Men situationen är exceptionell. Han riskerar förföljelse för att han har utnyttjat sin yttrandefrihet genom publiceringarna på WikiLeaks. Och den risken är faktiskt konkret med det amerikanska beslutet eller det amerikanska arbetet med att ta fram ett åtal. Och då får man också respektera att han nu har fått för asyl för att inte den risken ska förverkligas. Men om åklagaren då åker dit, förhör honom och kommer fram till att det faktiskt räcker för att väcka åtal mot honom, kommer Assange komma till Sverige då? Assange kan inte komma till Sverige så länge den här risken för att han ska utelämnas till USA är så pass konkret som den är idag. För det fall det skulle kunna utfärdas någon form av garantier från amerikanerna eller från den svenska regeringen eller från någon annan på att han inte riskerar att utlämnas till USA, så har han ingenting emot att komma till Sverige. Vad skulle det vara för typ av garantier då från den svenska regeringen? Ja, det är ju mer en politisk fråga än en juridisk fråga, så det måste man kanske prata med de som är kunniga på diplomatins område om. Men så länge risken finns att han blir förföljd för att han har utnyttjat sin grundläggande rätt till yttrandefrihet, så kan han inte lämna ambassaden. Och det är också skälet till att han har fått asyl. Och enda sättet för den svenska regeringen att respektera det, det är ju att åka dit och hålla ett förhör. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Och Åklagarmyndighetens nya skriftliga förklaringar till varför de inte åker till London finns på vår hemsida.